senaste megadet. Skicka skit på vänster. Skicka skit på vänster. Skicka skit på vänster. Skicka skit på vänster. Jag lyckar och jag lider. Krispet i pulsen har det kort. Ge det där tiden. Wow, wow, wow. Jag till och på djuren. Du måste be, jag kan. Skicka skit på tjänsten. Skicka skit på vän. Skicka skit på tjänsten. Yeah. We got three potential. We got three.